Vem du än är, hitta ett annat rum. Stäng dörren, det finns inget att se här. Med dig på andra sidan, idiot. Kalle? Vad fan gör du här? Vill jag ta det lugnt? En bättre fråga är väl vad du gör här. Sa jag att du fick komma in eller? Albin sa väl att alla rum var tillåtna. Så länge det inte hängde något på dörren. Albin är en idiot. Är det därför du gråter? Vad menar du? För att Albin är en idiot. Vad kollar du på? På taket. Nej. Wow, tack Kalle. Du vet ju vad man tittar på om man tittar upp i ett fucking hus. Jag menar, vad kollar du på som är så jävla intressant? Förlåt, jag förstår bara inte riktigt mönstret. Det är lejon som flyger. Det ser typ ut att vara målat till barn. Jag tror inte det finns så himla mycket att förstå med det. Så lätt är det aldrig. Vad tänker du på när du tänker på ett lejon? Tror du seriöst jag kommer göra det här? Ja, det var du som undrade. Jag undrade varför du kollar upp i taket som en hjärndöd gamling. Jag vill inte ha någon diskussion om lejon. Ja, så nu ska du passa på att närma dig den sårbara och lättklädda tjejen ännu mer. Om du ska göra någonting med mig så kan du väl åtminstone låta mig däcka ut först. Här. Vad håller du på med? Jag vill inte ha den jävla tröja. Det är en tröja, inget jävla frieri. Bara ta på dig den. Du är ju uppenbarligen kall. Vad gör du ens här? Jag trodde jag hade svarat på det. Vill ta det lugnt. Ha det tyst. Nej, jag menar inte här i rummet. Jag menar här på festen. Inget illa menat, men du passar inte direkt in. Men i skolan, där passar jag in perfekt, eller? Okej, nej kanske inte, men det är ändå annorlunda. Dit måste du gå. Jag måste inte gå hit, eller? Festen som Vällingbys varenda tonåring har pratat om i minst 2 månader. Alla är det väl ändå inte. Känner du seriöst någon som inte skulle komma idag? Ja, eller någon som du och dina kompisar inte hade snackat om ifall de inte dök upp. Vad fan vet du om oss ens? Det är inte som att du någonsin försökt ha en konversation med någon av oss. Eller sitter du bara där och dömer för att du är avundsjuk på att du inte är som vi? Såklart jag avundas dig. Jag har aldrig träffat en människa jag inte avundats. Inte för ditt sällskap eller hur ni spenderar tid tillsammans, utan bara hur du
per automatik vet hur man ska vara. Du bara är och så är det rätt. Är det därför du har de där märkena på armen? Du vet om att det är skitdåligt för dig, va? Bara idioter skadar sig själv sådär. Då är jag väl en idiot då. Så varför gör du det? Men gud, jag visste inte att det var så himla personligt. Du vet när man har jätteont någonstans. Och det verkligen inte finns något att göra förutom att bara vänta. Och det enda man kan göra är att försöka fokusera på något annat. Så man ser till att man har mer ont någon annanstans. Temporärt. För att kunna glömma den andra smärtan. Den långvariga smärtan. Albin skadade sig en gång. Ganska allvarligt faktiskt. Det var typ förra nyår, tror jag. Ja, i alla fall. Han skulle öppna en champagneflaska med en kniv. Du vet, det där partytricket. Och han var aspackad, såklart. Och ingen annan där var nykter nog att inse att det var en dålig idé. Han skar upp typ halva vänsterhanden. Hade ont i typ 1-2 månader. I alla fall. Jag kommer ihåg att han under de första veckorna hela tiden typ satt och bet sig i något finger. Inte ens där han hade ont, utan ja, han bara satt och bet sig i fingret lite till och från. Och jag frågade honom om det några gånger, men han svarade aldrig. Han sa bara att han hade ont. Det enda jag inte förstår, om man har skurit upp halva vänsterhanden och måste sitta och bita sig i fingrarna, vad måste man då ha gjort för att känna att man behöver göra sådär mot sig själv? Ingenting. Vadå ingenting? Någonting måste du väl ändå ha gjort för att skada dig själv sådär? Jaså? Ja, så vad är grejen? Har du någon familjemedlem som har dött? Blev du lämnad av någon tjej? Dåliga föräldrar, kanske? Är det din checklista eller? Anledningar till att man får skära sig. Förlåt om jag gör dig besviken, men jag fyller nog inte upp dina krav. Varför kan du inte bara svara som en vanlig jävla människa? Förlåt, du behöver inte prata med mig. Inte som att du gav mig mycket till val. Du bara klampa in här fastän jag specifikt bad dig till att inte göra det. Vi måste inte prata. Vi kan bara sitta tysta.
Okej, jag ger upp. Vad är grejen med taket? Du svarar aldrig på min fråga. Vilken fråga? Den om lejon. Vad tänker du på när du tänker på lejon? Jag vet inte, typ Lejonkungen. Eller Aslan från Narnia. Inget illa ment, men du känns inte som någon som skulle känna till sånt där. Som att du skulle tycka att böcker och film vore larvigt. Min mamma älskar historier. När jag var liten så brukade hon läsa för mig. Hon är också typ största Disney-fanet som existerar. Vi brukar se typ varje premiär. Vilken söt mamma. Jag hoppas att du vet att ingen vet om det här. Och ingen får veta om det heller. Det är skittöntigt. Hon är skittöntig. Jag antar att ni inte kollar på särskilt mycket film tillsammans längre. Nej, det gör vi verkligen inte. Jag bor knappt hos henne. Jag förstår. Man vill intala sig att föräldrar inte spelar så stor roll. Att man skulle klara sig så mycket bättre utan dem, men allt som krävs är att en försvinner och så kan hela ens värld sluta fungera. Det är inte det att jag behöver henne. Jag vill inte vara med henne. Något du vill prata om? Nej. Är dina föräldrar tillsammans fortfarande? Ja. De är väldigt tillsammans fortfarande. Man skulle kunna tro att de blev nykära förra veckan. Mm. Är de dåliga föräldrar då? Nej. De är väldigt bra på det de gör faktiskt. Det är bara mig det är fel på. Var inte golvet bekvämt nog, eller? Nej, jag börjar få ont i ryggen. Du får inte tro att jag är något sånt här olyckligt skilsmässobarn nu. Mina föräldrar är inte skilda. Trodde inte du ville prata om det? Nu har jag ändå börjat tänka på det. De gifte sig aldrig. De knullar bara och råkar få barn. Och visste att de skulle skämmas för mycket om de lämnar den andra ensam. Tills någon av dem inte gjorde det. Måste vara tufft. Jag vill inte veta av henne ändå. Fucking äckel. Hon älskar dig nog ändå. Jag sa, Mr. Perfekt familj. Har hon sagt det till dig eller? Nej. Brukar du hänga med min morsa och snacka om hur mycket hon älskar mig? Nej, jag menar... När känner du henne då? Nej, jag menar bara... Exakt, så snacka inte om det du inte känner till. Jag menar bara att det är ju hennes jobb att älska dig liksom. Och hon har ju tagit hand om dig majoriteten av ditt liv, så
Det måste ju finnas någon del som bara instinktivt värderar dig. Oavsett vad. Ja, visst tycker man det. Du vet, det finns plats i sängen. Ja, men jag vill inte. Du vill inte vad, Kalle? Att jag ska tro att du tänker tafsa på mig? Tänker du det? Nej. Såklart jag inte kommer. Men kom upp då. Det finns ingen anledning att förstöra ryggen mot sängkanter och hårda väggar. Men om du rör mig så berättar jag fan för hela skolan om dina armar. Du tjänar nog mer på att berätta om mina pinsamma föräldrar. Ingen bryr sig egentligen om mig. Det är bara människorna runt omkring mig som är intressanta. Typ min syster. Folk brukar tycka om att prata om henne. Om du skulle se henne någon gång. Ja, eller någon från min familj. Då skulle du nog bli helt övertygad om att jag var adopterad. Fattar hur konstig man måste vara. Får inte ens passa in med ens egen släkt. Varför berättar du det där för mig? Vadå? Ja, du har inte direkt sagt något personligt hittills. Jag trodde inte du var någon som bara öppnade upp sig. Du berättade om dina föräldrar fast du inte ville. Känner att du förtjänar veta något bättre skvaller om mig åtminstone. Kan man tänka sig? Vadå? Här ligger jag och berättar personliga grejer för Kalle Lindberg. Tro mig. Det var inte så jag trodde jag skulle spendera kvällen heller. Mindre prat. Mer sitta i ett hörn och försöka hänga med på vad som händer. Det var min plan för kvällen. Vad konstigt ändå. Att jag ligger här och öppnar upp mig för någon jag knappt känner. Det är väl bara för att det är så människor fungerar. Hur då menar du? Vi älskar att dra in varandra i våra egna jävla problem. Vadå? Är du inte med mig eller? Jo. Jag har bara aldrig hört någon säga det så rätt ut förut. Men det är ju sant. Det är fan allt jag och mina kompisar gör. Drar in varandra i våra egna jävla problem. Ja, okej, så. Aslan, Lejonkungen. Vad sen då? Jag svarar på din fråga. Är du säker på att du vill prata om det här? Alltså, vi måste inte. Du tycker nog bara det är tråkigt. Men nu är jag ju nyfiken. Titta på lejonen. Och så tänker du på Aslan och Lejonkungen. Vad får du för intryck av det? Alltså typ personligheten eller? Jo, typ liksom vad de symboliserar. Vad tänker vi på när vi tänker på lejon? Hur brukar de vara och ja, hur ska ett lejon vara? Typ att de är majestätiska. Mm. Men mäktiga typ. De är typ kungliga fast på ett väldigt graciöst sätt. Mhm.
Och när du tänker på moln? Moln? Jag vet inte, de är väl bara där. Fortsätt. Alltså jag vet inte. De känns väl ändå ganska betydelselösa. Det finns ju jävligt många moln och alla ser typ likadana ut. Testa att jämföra dem. Men lejon är typ majestätiska och har makt liksom. Medan moln är ganska maktlösa. De flyter bara runt som en i mängden. Nästan osynliga. Medan ingen skulle missa ett lejon, varken människa eller djur. Är det som är poängen? Att de är så olika? Jag vet inte. Och då vet inte. Jag vet inte vad poängen är. Det är det jag själv här sitter och försöker komma på. Men vad fan, vi kom ju precis fram till det nyss. Att de är olika. Jo, ja, men varför har någon placerat dem med varandra? Liksom djurens konung tillsammans med något så obetydligt som ett moln. De har ju ingenting gemensamt, så varför har någon placerat dem med varandra? Det känns ju helt ologiskt. Fast är det verkligen det? Jag menar att ett lejon och ett moln har väl ändå mer gemensamt än typ ett lejon och en chihuahua. Förlåt, men nu har du tappat mig helt. Hur menar du? Jag menar bara att lejon och moln kanske har saker gemensamt ändå. Jaså? Ja. Du vet det där vi sa om att ingen tänker på moln. Lejon kanske också är så. Alltså, såklart tänker folk på lejon. Men tänk om lejonet typ skulle vara annorlunda på insidan, eller om det typ inte skulle vilja vara ett lejon längre. Då skulle ingen märka eller bry sig. Så lejonet skulle behöva fortsätta vara mäktig och kungligt graciös liksom. Spelar ingen roll vad lejonet själv vill. Om lejonet inte vill vara ett lejon längre. Ja. På samma sätt som att moln försvinner bland andra moln, så försvinner lejonet i sig själv. I sin roll liksom. Du tror inte att de avundas varandra? Varför skulle moln avundas lejon? Moln är ju typ hur fria som helst. De kan göra vad de vill och ingen bryr sig. Men om någon skulle ana någon form av brist hos ett lejon, så skulle de tappa allt. De får liksom inte vara något annat än mäktiga, majestätiska, graciösa.
Vadå, hände något? Hallå? Varför grät du innan jag kom in hit? Vad fan kom det ifrån? Jag skär mig för att jag hatar mig själv. Jag hatar mig själv och det går inte en dag utan att jag önskar att jag inte levde det livet jag lever. Jag försöker bli bättre. Jag försöker bli som alla andra, känna som alla andra. Det är därför jag är på den här festen. Det är därför jag avundas dig. Och det är därför jag flyr iväg ibland. Men ibland, när jag är ensam, så är allt jag kan tänka på hur mycket fel jag gör. Hur fel jag är. Och det enda som kan dämpa det, även fast det inte tar bort det helt och hållet, det är att skada mig. En temporär smärta. För att distrahera från den långvariga smärtan. Den långvariga smärtan av att vara mig. Du behöver inte säga något. Det är inte därför jag berättar det här. Men jag berättar bara varför jag är här. Jag skulle gärna veta om det är okej. Varför är du här? Jag vet inte om jag kan säga det nu. Det känns så himla larvigt nu jämfört med det där liksom. Det är klart det inte är. Det finns ingenting du skulle kunna säga som skulle få mig att tycka att du är larvig. Jag lovar. Du behöver inte säga såklart. Om du inte vill. Jag undrade bara. Jag vet inte. Jag vet inte varför jag är här. Jag kände att jag skulle börja gråta, så jag sa till de andra att jag behövde gå på toa. Sen sprang jag in i det första tomma rummet jag såg. Jag satt i typ 20 minuter och grät. 5 minuter efter kom du in. Varför grät du? Jag vet inte. Det var dumt. Jag borde inte ha gråtit. Jag vill inte gråta. Är det sant? Eller
Eller jag borde önska vore sant. Hände något? Skadade någon dig? Nej. Gjorde? Albin gjorde väl inte något? Nej. Eller... Det var inte hans fel. Vad menar du? Jag var inte tydlig. Jag borde ha sagt till. Jag borde ha sagt nej. Gud, nu börjar det låta så himla allvarligt. Du tror säkert att jag var utsatt för något hemskt brott. Jag är så jävla dum. Lyssna på mig, Evelina. Vad som än hände, det var inte ditt fel. Du behöver inte berätta, men du behöver bara veta att det inte var ditt fel. Och du är så långt ifrån dum som det går. Du förstår inte. Det var inget stort. Han... Jag förstår verkligen att det är jättesvårt att prata om, så du behöver verkligen inte... Men du fattar inte! Du förstår ingenting av det här. Du kommer aldrig förstå hur det är. Du har rätt. Förlåt. Jag vill inte att du ska säga förlåt. Jag vill bara att du ska lyssna. Du förstår inte att det inte är så jävla simpelt som att det inte är mitt fel. Du förstår inte att jag sa inte nej. Jag sa ingenting, så hur fan skulle han veta? Du förstår inte hur det är när skolans fucking kung bestämmer sig för att du är den han vill ha. Och alla andra förväntar sig att du vill ha honom också. Varför skulle jag inte liksom... Jag borde vilja ha honom. Jag ska vilja ha honom. Och du förstår inte hur det är att bli behandlad som ett objekt bara för vad man råkar ha mellan benen. Du förstår inte hur det är när skolans mest omtyckta kille lägger sin hand på din rumpa och verkligen klämmer åt och sen bara har kvar den där framför alla som om han äger mig. Som han inte ens behöver min tillåtelse och som min åsikt inte betyder någonting. Du vet inte hur det är att behöva trycka ner paniken under ytan när man är bland en massa folk, bland vänner och klasskamrater.
senare under kvällen känna hans hand på ens lår. En hand som bara kryper längre och längre upp. Och hans hand med muskler som säger att det här kommer hända. Och muskler som säger att man kan kämpa emot, men man kommer bli nedtryckt lika snabbt igen. Att man inte har en chans i den här kampen. Det är som om kroppen fryser till. Inombords så skriker man nej, men utåt så måste man fortsätta vara trevlig och snäll och som vanligt. Det är som om man är fast i sin egen kropp. Osynlig och instängd. Och jag sa inte nej. Inombords så skrek jag det så högt som jag bara kunde, men jag sa ingenting. Jag är för svag. Så det är mitt fel. Och jag vet inte varför jag ligger här och berättar det för dig som om det är något allvarligt. Jag bara kände att jag behövde gråta, så jag sprang in här och satt och tyckte synd om mig själv som en svag jävla tönt. Och efter det kom Kalle fucking Lindberg intraskande. Men jag borde inte ha sagt någonting. Det var dumt. Det var ingenting i jämförelse. Evelina. Jag vet inte mycket. Jag förstår inte mycket, men jag vet att du gjorde inget fel. Du gjorde ingenting fel. Och jag vet att Kalle fucking Lindberg inte är den som ska säga det till dig. Mina ord betyder säkert inte någonting för dig, men du gjorde inget fel. Han har ingen rätt. Ingen har någon rätt att göra någonting med din kropp som du inte gett exakt tillåtelse till. Och Albin är en förskräcklig... Han är inte förskräcklig. Du känner inte honom. Du har ingen aning om vem fan Albin är. Du behöver inte försvara honom. Jag försvarar honom inte. Tror du att jag ligger här och gråter för att jag tyckte att han gjorde rätt? Tror att jag är i det här rummet för att jag tyckte att det han gjorde var okej? Det jag menar är att du vet så jävla lite om honom. Du har ingen aning om vad fan han har gått igenom. Och det var jag som sökte mig till honom.
Jag kände mig ensam så jag sökte mig till honom. Han var ganska snabb med att besvara det sökandet. Förlåt om jag frågar, men var det efter Alexander? Vad vet du om Alexander? När man inte pratar så mycket med folk så spenderar man majoriteten av tiden att lyssna. Och det var en tid när många pratade om Alexander. Ja. Ja, det var efter Alexander. Albin visste såklart också om Alexander. Som sagt så var han ganska snabb med att besvara mitt sökande. Det var bara det att mitt sökande slutade för länge sedan, men hans besvarande fortsatte. Evelina. Det är inte ditt fel. Det är hans. Det är han som väljer att göra saker. Det är han som kontrollerar sig själv, som inte värderar vad du tycker. Det är han som skiter i om du är okej med vad han gör. Vilket du inte är. Så det spelar ingen roll om du ville ersätta en närhet med en annan. För han väljer att vara den han är. Hela tiden. Vi alla väljer att vara de vi är. Och du har då fan inte valt att bli behandlad på det här sättet. Du säger att du hatar dig själv. Ja. Så varför fortsätter du att välja att vara någon som du hatar? Är du bekväm med dig själv? Så varför väljer du att vara den personen du är? Varje dag. Den jag är, Kalle, det är den jag blivit tillsagd att vara. Det är den jag förväntas vara och det är den som folk runt om mig vill att jag ska vara. Jag är inte den jag är för att jag vill vara det. Tro mig. Ingen som är som mig vill vara det. Vi är de vi förväntas vara och vi gör det vi ska och vi pratar som de runt omkring oss pratar. Vi är de vi behöver vara, helt enkelt. Och jag är den jag är för att det är det enda jag får vara. Det enda jag någonsin varit och för att det är det enda jag vet hur man gör. Men du behöver inte vara den. Du mår inte bra av att vara den. Säg inte åt mig vad jag ska känna. Men du hade inte suttit här i det här rummet om du kunde vara den personen du är just nu. Det är inte du, Evelina. Och jag är ledsen att jag har misstolkat dig hela vår skolgång. Du är inte bara någon som tror att hon är bättre än alla andra. Någon som
tror att hon kan trampa ner på dem hon inte bryr sig om. Du hade inte spenderat den senaste halvtimmen på att prata med mig i så fall. Du vet ingenting om mig, Kalle. Du har haft en konversation med mig och tror att du känner mig. Det är inte så det fucking funkar. Det spelar ingen roll om jag mår bra eller dåligt över den jag är. Det är den jag behöver vara. Och du av alla människor kan inte seriöst säga det till mig. Självhatande, deprimerade, tystlåtna, självskadande ensamvargen Kalle fucking Lindberg som har så mycket mer att visa. Vem fan stoppar dig förutom dig själv? Så jag frågar dig en gång till. Om du inte är bekväm med den du är, varför fortsätter du då vara den? För det är det enda jag vet hur man gör. Men det är annorlunda. Jag kan bara vara det här och du är så mycket mer än vad alla vill ha av dig. Vad Albin vill ha av dig. Vad ska jag göra då? Hur ska jag sluta vara den jag är? Ja, du kan ju börja med att du slutar umgås med någon som sexuellt antastar dig. Herregud, du får det låta så himla allvarligt. Det är vad han gjorde, det är precis vad han gjorde. Okej. Så vi säger att jag bara slutar umgås med Albin. Vad sen då? Vad ska jag göra nu? Ska jag bara smyga ut ur huset? Och sen på måndag då? I skolan? Du tror inte att någon kommer fråga? Du tror inte att han kommer fråga? Och vem ska jag ens umgås med som inte också umgås med Albin? Jag förstår om du inte vill, men jag finns. Du kan umgås med mig, men om du inte vill det så det finns andra som mig. Alla i vår skola är inte kompis med Albin. Det är inte så enkelt. Du kan inte låtsas som att det är så enkelt. Jag kan inte bara byta ut vilka jag umgås med. Men varför? Varför inte? Jag förstår att jag inte betyder någonting för dig och att vad jag säger inte har någon betydelse för dig alls, men jag menar det verkligen. Jag finns. Det är en fantasi, Kalle. Lejon kan inte flyga. Vad heter du i efternamn? Jag har glömt. Förlåt. Lilja. Evelina Lilja heter jag, men varför frågar du det? För jag lär mig gärna mer om Evelina Lilja och jag spenderar gärna mer tid med henne. Jag vet att jag är konstig och fel och självhatande och självosäker och inte det som du är van att umgås med, men jag ser dig.
Och jag ser att du skulle kunna må så mycket bättre. Kalle. Det är en fantasi. Jag är den jag är och det finns ingenting du kan göra åt det. Ärmarna är lite blöta. Jag hoppas det är okej. Mm. Tack. Jag måste tillbaka, Kalle. Du behöver inte. Hej då. Men jag springer som om eld brann bakom mig, fastän elden inte finns. Och jag vet inte vad jag söker, men jag söker någonting. Och jag känner att jag kommer närmare målet, fastän målet inte finns. Och jag vill bara vara lycklig. Jag vill bara vara fri. Men jag känner mig